som kan vara lite komplicerat. Men medan hon sätter igång den så kan jag presentera mig själv. Fredrik Hallberg heter jag, har jobbat med internetmarknadsföring i snart 20 år. Och har en bakgrund från Sveriges tråkigaste stad, Köping. Vald till det 2 gånger på 80-talet. Och är man född i Sveriges tråkigaste stad så måste man ju försöka hitta på själv vad man ska hålla på med. Och det blev datorer. Och de datorerna tog mig till internetsidan och jag har varit på internetsidan som sagt i snart 20 år. Har haft förmånen att få vara på några av Sveriges största och namnrika mediebyråer. Har haft förmånen att vara på Handelshögskolan i Göteborg, Stockholms universitet, senast på Chalmers. Och titta lite grann på det här med internet och hur det förändrar allt och hur det förändrar kommunikation och så vidare. Och lite grann av min resa de senaste 20 åren, eller det kanske är 40 år om man tänker att datorer formar mig själv även som liten i Sveriges tråkigaste stad. Så tänkte jag dela med mig under den här kommande halvtimmen om just min upplevelse, min erfarenhet. Och kanske kan det här ge lite grann frågor och svar till de frågor ni har i vardagen när det gäller det nya medielandskapet, kommunikationen och så vidare. Ställ gärna frågor. Är det någonting som jag är helt oklar på och ni tänker, herregud, vad står ni och pratar om där framme? Avbryt mig gärna. Annars tar vi frågorna på slutet. Det var typ det. End of marketing. Marketing håller på att dör. Säger vi. Sa vi. Redan 1996 när jag började i branschen. Då sa vi, nu kom internet, nu förändras allt. Nu gäller inte de gamla reglerna, den gamla marknadskommunikationslagarna, den gamla marknadsföringsteorin. Den håller på att dö. Det är en ny ekonomi. Det gamla är på väg ut och det nya är på väg in. Von Holstein sa, det är vår tur nu. Och tänka sig då att man kommer in i den här branschen och får höra det hela. Nu är det vår tur. De här gamla rävarna som sitter överallt. Skit i dem. Ta mig istället. Det var ju fantastiskt rolig tid. Och just prata om, nu förändras allt. Och som sagt så blir man lite nyfiken. Vad är det som förändras? Vad är det vi vet idag? Vad vet vi inte? För att kunna veta vad är det vi förändrar oss till. Så det här väckte ett stort intresse från min sida att försöka ta reda på vad är det vi vet och vad är det som ändras. Och det var det här som tog mig på den där banan genom en massa forskning. Som sagt, jag har inte varit ensam. Lite grann det jag ska presentera idag har några år på nacken. Men anses idag vara en ny typ av skola gällande hur marknadsföring och marknadskommunikation gäller. Eller vad det är som gäller för det. Väldigt mycket av den här datan som nu kommer fram kommer också av single source data från USA, England och Nya Zeeland. Där man ser hur reklam påverkar konsumenter och var de går och handlar. Och man brukar säga att marketing har varit som åderlåtning, men nu vet vi egentligen vad som är fel med det klassiska sättet att resonera. Och då kan det vara lite roligt att tänka på, då är det då någonting nytt som händer och det kanske är någonting som är på väg bort och någonting nytt som är på väg in. Och det var det jag tänkte vi skulle fördjupa oss lite grann under den kommande halvtimmen. Lite summering av vad vi säger idag. Det är ett nytt medielandskap där ute. Vi pratar om Google Glass idag. Och i och med att det är ett nytt medielandskap så gäller det att inte komma på efterkälken. Så här har det varit snart 20 år i den här branschen. Det är det senaste, hetaste, gäller att hänga med, inte att komma bakom de andra. Vi får inte komma efter på Facebook, Instagram, Twitter eller den nya sociala plattformen. För då riskerar konkurrenterna att ta över och vi dör. Och det har varit våra internetstrategier. I stort sett. Gäller att inte komma efter. Vart ska vi då? Skit i det, bara vi inte kommer efter. Men vad är det man försöker prata om? Jo, det är fans, engagemang och relationer. Det vill säga traditionell reklam, envägskommunikation i en riktning till ett antal passiva mottagare. De säger vi, de är döva idag. De lyssnar inte på det vi säger som kommunikatörer. Så reklam är på väg bort. Och istället så ska vi ha fans, vi ska ha engagemang från dessa fans och vi ska bygga relationer med konsumenter. Och ut från de relationerna så ska vi få organisk spridning och ja, såklart rekommendationer. Det här är lite grovt och förenklat, men väldigt mycket av den debatten vi har idag handlar just om det här. Reklam, envägskommunikation, klassiskt sätt att se på det är på väg bort. Det här är det nya på väg in. Och det är det vi ska då utreda. Stämmer det eller stämmer det inte? Vi tar ett exempel på ett case som kom upp för några år sedan som just behandlar det här sättet att förhålla sig till kommunikation. Welcome to the Pepsi Refresh Project. This year we're giving millions to fund ideas that will refresh the world. Your ideas, voted on by the public. Here's how it works.
Submit your ideas at refresheverything.com for a chance to win a Pepsi Refresh grant. Ideas can be submitted in 6 categories: health and fitness, arts and culture, neighborhoods, the planet, education, food and shelter. Vote for ideas you care about at refresheverything.com and help them become a reality. Everyone can vote for up to 10 ideas each day. Help promote good ideas using our Facebook and Twitter tools. The ideas with the most votes will receive a Pepsi Refresh grant to make them happen. So could a soda really make the world a better place? With your help, it will. What do you care about? Join the Pepsi Refresh Project. Thousands of ideas, millions in grants. Every Pepsi refreshes the world. One love, one blood, one people. Det finns en massa filmer på tuben om Bonin Bew som då var ansvarig för det här projektet och Pepsi. Och hur han då säger hur det klassiska sättet att kommunicera är dött och det här är det nya sättet att förhålla sig på. Pepsi tyckte det verkade vara en bra idé, det verkade logiskt, det är vad vi själva säger idag gällande det som händer här med fans och så vidare. Så man valde att satsa på det här projektet som Bonin Bew föreslog. Och såklart sånt här kostar ju pengar, så man fick ju ta pengar från någon annan sida och det var ju klassisk reklam. Och utfallet var, eller man tog $20 miljoner och utfallet var 80 miljoner röster på de här hemsidorna, 3,5 miljoner nya fans på Facebook, 60 000 följare på Twitter. Och när man läser de här böckerna nu som kommer så slutar det någonstans här med att vi fick en massa nya följare på Twitter, 300 miljoner fans på Facebook och så här många som gick in på hemsidan och röstade och alla var jätteglada och så vidare. Samtidigt då så utelämnas en typ av väldigt väsentlig information. Och det är just att under den här perioden så förlorade Pepsi 10% marknadsandel mot Coca-Cola, vilket motsvarar för 500 miljoner US-dollar. Och då blir det lite dissonans i lådan. Jaha, vadå? Förlorade 10%? Det här var ju till för att man skulle öka i alla fall åtminstone 10%. För det här är ju den skolan som vi nu ska förhålla oss till. Så på frågan hur mycket var ett fan värt för Pepsi så var det värt 100 US-dollar för Coca-Cola. Det var inte riktigt det vi ville ha. Och så det här, alltså de här exemplen har inte gått forskarsamhället förbi. Det här nya sättet att kommunicera och förhålla sig till det nya medielandskapet. Och när de släpper artiklar idag så låter det så här. Social media marketing is killing brands softly. Jaha, vadå? Men det är ju återigen motsatsen till det vi ville ha. Ja, men det här verkar vara helt livsfarligt för varumärken. Och då är det lite intressant att veta hur kan det vara livsfarligt för varumärken? Vad begår vi för misstag när vi gör sånt här? Varför funkar inte det som man förhoppningsvis ville att det skulle funka? Det kommer lite av det här. 80% av de som handlar Coca-Cola handlar mindre än ett par gånger per år. 50% handlar 1-2 burkar per år. 30% handlar ännu mer sällan av de som köper kategorin cola. Det vill säga, marknaden ser ut på det här sättet. Vi har en massa människor som handlar väldigt sällan. Och några få som handlar väldigt ofta. Och den här bilden, den här togs fram av Andrew Ehrenberg för 25 år sedan och kallas idag för marketing's greatest achievement. Den är så viktig att förstå så att bryter man mot den här, man kallar den till och med för marketing, alltså naturlagen inom marknadskommunikation och marknadsföring. Insikten av att det finns många sällanköpare. Vi pratar nu om Coca-Cola, vilket inte, alltså det är ett snabbrörlig konsumentprodukt. Hur är det för bilar om det ser ut på det här sättet? Och utifrån det så kan man säga att handlar man då någonting så jättesällan som varannat år och som en Coca-Cola så är det ju inte speciellt många som kan vara speciellt superengagerade. Och då har man hittat en annan sak. Engagemang och kunskap är hos de få konsumenter som handlar i en kategori ofta. Och de är bara ett par procent. Och räcker med andra ord inte till för att täcka hela marknaden. Och nu kommer då lilla problemet. Det är att om vi ska skapa tillväxt, vilket de flesta bolag vill ha, det finns undantag, men de flesta bolag vill ha tillväxt, då går resan åt det där hållet. Vi måste få de här sällanköparna att välja vårt varumärke före andras varumärken.
Vi kan inte hålla på och bara dividera med de här eller ofta köparna som är engagerade. Utan vi måste prata till dem som köper av kategorin sällan. För vi är helt beroende av deras köp för att skapa tillväxt. Så marknadskommunikationens uppgift är att få fler att överväga dig oftare. Fler och till och med fler oengagerade konsumenter att överväga dig oftare för att kunna skapa tillväxt. Och det innebär också att tillväxt skapas att nå alla över tid. Det är inte fel att nå dem där, men vi får absolut inte glömma dem här. För det är härifrån tillväxten kommer att komma. Och då ser vi då vad problemet blir med lite sociala medier. Det är att om vi stryper all den här marknadskommunikationen som låg här borta och fokuserar på den som är här, då håller vi på att bygga image och kunskap hos våra fans som är ungefär 1%. Och tystar vi då, tar vi pengar då härifrån och lägger där, då händer det som händer för Pepsi. Man förlorar marknadsandel, 500 miljoner US-dollar. För kommunikationens uppgift är att nå alla över tid. Och några få engagerade. Det som är intressant också med det nya medielandskapet är att vi kan börja se det här, inte bara i single source-datan. Vi kan också se det i olika typer av information som kommer från medierna själva. Här är Facebook. 0,01% av alla Facebook-fansidor har fler än 1 miljon fans. Det är en väldigt, väldigt liten andel av alla dessa Facebook-sidor har många fans. De flesta, 56% av 256 fans. Ja, säger vän av ordning, men det är engagemanget som är viktigt. Inte hur många fans man har, men titta på engagemanget. 0,5% av fansen engagerar sig efter de har blivit ett fan. 0,5% av 256, det är 1,2. Så får man 1,2 likes på sin Facebook-post så kan man säga man är i rätt gott sällskap. Och det är inget fel på er eller på ni som jobbar med det här. Det är fel på konsumenterna som inte är speciellt engagerade. Ja, men det här kan ju inte gälla alla varumärken, säger vän av ordning. Det måste finnas skillnad, det måste finnas såna här love marks som Kevin Robbins pratar om. Ja, men titta på de love marks. Vi tar med lite Ferrari, Porsche, Harley Davidson. Så vi innan bild, tatuering i nacken. 0,46% engagemang. Så genomsnittet blir såklart lite högre, men det blir 0,64 istället för 0,5. Så att det är inte så mycket engagemang going on där ute hos de flesta. Vilket vi redan hade konstaterat innan. Det är bara de här frekventa köparna av kategorin som är lite mer engagerade än andra. Och så tittar jag, men det här kan ju inte stämma. Men det här måste bara gälla varumärken, det kan inte gälla någonting annat. Vi kollar på riktiga fans. Lady Gaga och Eminem, post per fan 1,17, post per fan 1,82 i genomsnitt. Och hennes fans kallas ju för monsters. My Little Monster brukar man. Och den siffran i de här kurvorna är gigantiskt hög. Vilket också innebär att de flesta vill inte hålla på och chatta med Lady Gaga. De flesta vill lyssna på hennes musik och är rätt glad över det. Ja, men det låter bra. Jag går på konsert, det är helt fine. Sen finns det ju då några få monster som måste ha relationer med henne. Men om det nu inte går för ens Lady Gaga att ha långtgående relationer med fansen, hur ska vi då som varumärken som inte alls speciellt engagerade på det sättet i många konsumenters vardag kunna överträffa de siffrorna? För konsumenten, och det är väldigt viktigt när vi står här och pratar om guldägg och liknande, de bor inte hos oss i Adland. Vi blir oftast väldigt ledsna på när vi har sett reklamfilm 30-40 gånger och tänker så jag har sett det är så tjatigt och det är Jean-Claude Van Damme och alla pratar om Jean-Claude Van Damme. Men man får ju tänka på mina stackars kompisar som bor i Köping, Anders Eriksson. Han har inte sett ett smack av det här. Han har inte sett ett smack av de grejerna som heller visas i Cannes eller de som visas upp på guldägget. Och i synnerhet inte den som är den digitala kategorin. Har du sett Jean Van Damme? Va? Har du sett det här? Har du sett rolighetsteorin? Du Fredrik, jag lever ett vanligt liv. Jag lever inte hos dig i det där stället som ni kallar för Adland. Jag har andra saker för mig. Fotbollsträning, hämta och lämna barn på dagis och sådana saker. Jag förstår att du är engagerad för ditt uppehälle beror på att du kan det som är reklam. Men jag jobbar med fritidsanläggningar i Sveriges tråkigaste stad. Vi har någonting. Och det gör också att, i och med att många är som min kompis Anders Eriksson, så det är inte så att de springer omkring och rekommenderar en massa grejer till varandra. Jag kanske, jag kan säga mig att vara ett reklamfan, för att jag tillhör branschen. Jag kanske rekommenderar Anders, men han är ju sig själv totalt ointresserad, så han skickar ju inte vidare. Och det är det här också vi ser, att spridningseffekter, spridningskoefficienter över ett, de existerar inte.
Vilket gör att spridning organiskt blir rätt begränsad. Och nu säger jag inte att man inte ska ha en viral kampanj, men man ska ha hyfsat normala och sunda förväntningar på vad den kan åstadkomma. De här fallen av virala grejer, de är så pass få så vi föredragshållare här i stan, vi måste stämma av med varandra innan vi går upp på scen. Vad ska du hålla för exempel? Jag tänkte ta den där roligaste teorin och så tänkte jag ta Dumb Ways to Die, de här seriefigurerna, och så tänkte jag ta Jean-Claude Van Damme och så tänkte jag ta Zlatan och så. Shit, det är precis samma sak som jag tänkte köra. Ja, och jag går upp före dig så du suckar på den här fronten så du får göra om allt på hela din prestation precis innan du går upp. Alltså de flesta av de här exemplen som vi oftast använder för att sälja in till kunderna, alltså det är samma exempel. Och de är så få. För varje dag så publiceras det 100 miljoner olika typer av reklamfilmer där ute i att förhoppning att de ska bli nästa stora hit. Och några få blir det. Vad är det då som krävs? För stor spridning. Och det här blir ju lite grann det nya medielandskapets lilla luft. Att vi ska ha stor spridning hos många människor. Vi vill inte betala för kommunikationen utan vi ska få konsumenten att engagera sig och sprida det vidare. För att kunna få stor spridning, för att få stort genomslag så måste vi ha oproportionerlig påverkan. Vi måste nå många människor oberoende av varandra. Och det som är lite intressant är att vi har verktyg för det hela, vilket vi upptäckte för ett par hundra år sedan. Och de kallas för massmedier. De har förmågan att nå många människor oberoende av varandra. Problemet lite hos oss, i vår bransch, är att vi får det här, rundgången. Small World-nätverket, det här är Adland, det är vi. Och så skickar vi runt omkring. Alla dessa filmer och alltid bara blir jätteless på allt reklam. Jag har sett den så många gånger så nu tar jag snart livet av mig själv. Men det är vi som snurrar de här kring varandra. Men de lämnar väldigt sällan vår lilla sfär. Den här med identifieras som väldigt farlig på många ställen. Alltså inte bara inom reklam utan även inom politiska åsikter och antisemitism och liknande. Men vad vi behöver då i det populistiska sammanhanget att få många människor att överväga oss oftare, så måste vi ha det här. Och det är också en förutsättning för att saker och ting händer. Man brukar prata om det här med Martina. Ni vet, hon brukar prata om den här ballongvisp och säga så här, Martina, hon är liksom en jättestark på alltså Oprah Winfrey och Martina, och så tar Martina upp en liten ballongvisp och så säljer det slut på alla butiker i hela Sverige. Ja? Det är ju bra. Ja, det är bra. Vad beror det på att det händer? Ja, det beror på att hon sitter i en tv-ruta. Och kan ha förmågan att nå många människor oberoende av varandra. När Martin Timell står och borrar in i en vägg. Med någonting. Bosch. Så. Och så springer alla herrar dagen efter till Järnia eller Bauhaus eller någonting annat och handlar. Det beror på att han syns av många. Och det är ingen skillnad på tv här eller digitalt. Det kan vara en bloggare som når många. Men de måste allihopa ha förmågan att nå många människor oberoende av varandra. Man måste få vad vi alltid har pratat om i branschen. Kritisk massa. Och för det är massmedier nödvändiga. Ofta så brukar vi prata om medium is the message. Ni vet ju vad vi brukar säga när vi går till jobbet. Medium is the message. Jaha, är det den heter? Ja. Den hjälper till att få diffusion av innovation. Den hjälper till att få saker och ting att spridas. Och det är också den här lite grann. De här grejerna, visst, de uppstår emellanåt. Och de uppstår i stor skala emellanåt. Men de uppstår i de flesta sammanhang. Och frågar man vissa så här uppstår de i alla sammanhang. Tack vare att man har nått många människor individuellt oberoende av varandra. Så har de i sin tur plockat upp produkt eller video eller någonting annat. Och delat med sig det till andra. Så att det finns någon form av startmotor på det hela. Och det kan vara lite intressant att tänka på. Det här är en Adland-fråga. Hur många har inte sett den här? Jag behöver inte visa den, va? För då sparar vi lite tid. Ja, vi hoppar över den, att visa den. Den här brukar ju stå också i textböckerna. Står det här är en viral kampanj. Okej. En viral kampanj, den spreds på YouTube och så. Okej, so far. Och den vinner i Cannes och hej ja. TV, bio, online. Investering 12 miljoner US-dollar, 70 miljoner kronor. Alltså vi måste då fundera lite grann på vad vi säger, vad vi menar med virala kampanjer.
Är det att någon går och postar någonting så här på tuben och sen så sprider det sig obehindrat av sig själv? Det är en viral kampanj. Eller är det att någon investerar någonting, och det behöver inte vara liksom reklam, det kan vara PR också. Men tack vare det så sprider det sig vidare. Det vill säga att man förtjänar lite tack vare en ursprungsinsats. Den bilden jag visade alldeles nyss. Och det måste vi vara väldigt tydliga med, för många av våra uppdragsgivare förväntar sig så här idag, att jag lägger min film på tuben där, och senaste 60 sekunderna så har det publicerats 72 timmar film på tuben, men just min film som ligger just där, den kommer resten av världen att sprida obehindrat vidare till varandra, för det kommer ju folk att hitta den bland alla de där 72 timmars film som alldeles nyss laddades upp. Jag säger inte att det är omöjligt, jag säger bara att det är picking a fight with probabilities. Också Mikael Dahlén skrev om det här i sin senaste textbok. Cadburys Gorilla. Den här, hur många har inte sett den här? Det kan vara lite fler. Då visar vi den. Textboksexempel på viral kampanj. Finns under rubriken avsnittet virala kampanjer. Vi tittar på den. Utomhus, tv, dagspress, magasin, bio, event online. Investering på 7 miljoner pund. Medelfrekvens, alltså OTS. Du hade chans att se den här reklamfilmen om det var i målgruppen 10 gånger. I köpt media. Köpt media hade en medelfrekvens på 10. Chans att se den 10 gånger. Och den står under exemplet viral kampanj. Försäljningen ökar alltid jättebra. Här är till och med liksom en sån bild om att titta på tv ikväll. För då, eller bild, det här är reklam. Reklam om tv-reklam som kommer på kvällen. Och det är lite, det här är liksom, det är det som är lite grann frågan idag. För vi tänkte ju att det kanske skulle vara gratis det här nya meddelandet. Att det skulle vara billigt och att folk skulle skicka det vidare till varandra obehindrat. Men det verkar som att väldigt mycket verkar vara precis som det alltid har varit. Tack vare att det är så många sällanköpare och de flesta av dem är inte speciellt engagerade. Så då går vi till Facebook och så frågar vi dem. Vad händer hos er? Vad tycker ni? Ja, skit i organiskt. Du når bara 8-23% av fansen under en hel månad. Jaha, en hel månad. Men jag postar måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. När jag har gjort på med det här ett tag, en hel månad, så har jag nått mellan 8-23% av mina fans. Och jag har 10 000 fans. Ja, då har jag nått 1000 stycken. Men jag ska ju nå 2,8 miljoner svenskar. Ja, problem. Och så säger de, faktiskt lite roligt så här. Skit i engagemang och fanning. Och då när de säger det själva, då är det nästan som man tänker, vänta nu, vet ni vad ni står för? För det var ju så här ni sålde er själva för 4 år sedan. Då gick ni ut och sa, ni ska ha fans och ni ska ha engagemang och de ska sprida det vidare, så ge pengar. Nu kommer ni 4 år senare och säger så här, skit i det. För det här var ju det ni sålde in er på. PR, response rate, sentiment. Och sen var det inflytande, digital champion, CRM, fans engagement. Ja, säger de. Precis det vi sa. Men vi säger, det funkar inte. Våra kunder säljer ingenting om de gör sånt här. Nej. Vad ska de göra? De ska se oss som vilket annat media som helst. Här är det betald reklam som gäller. Ja, det behöver ni kanske säga för att ni ska tjäna pengar. Ja, så, men kunderna får ingen avkastning på det här. Det händer ingenting i butik. Så vi måste ju säga det. Och då har vi alltså 20 år, eller det är nästan snart det, så har vi gått och tänkt att det här nya ska vara någonting annorlunda. Men det visar sig när hela berättelsen berättas och vi kommer tillbaka igen till vad är det nu som har ändrat sig, så har ingenting ändrat sig. Vi är lika bundna till att köpa kommunikation som vi alltid har varit genom massmedier. Massmedier, och det är roligt att det har aldrig varit viktigare än just nu.
få större utväxling på att köpa reklam än man har haft tidigare. Och det kanske beror på att de andra har tystnat och tänkt att det skulle bli gratis. Här är då en kurva som säger share of voice, alltså reklamtryck, och share of market. Och de flesta företag vill öka sin marknadsandel. Och för att öka sin marknadsandel så måste man öka sitt reklamtryck. Premium share of voice för att få ökad marknadsandel. Här har vi smattret. Har jag alltid rätt när jag säger det här att du måste investera i till marknadsandel? Nej, det finns några fall här också. Några ploppar existerar här också. Så ibland så kan det hända ändå. Men det tryggaste valet är just att göra på det sättet. Att investera sig till ökad marknadsandel. Och lyssna nu inte på de som går och kör enstaka case på offentliga seminarier i Stockholm. Så jag har den här sajten, men han har fanat, det var hundar och katter och kattsand och så blev det jättemånga. Alltså det är ett fall av någon av de här fallen. Man ska aldrig dra, vilket står på textboksidan nummer 1, sidan 1, generella slutsatser av enstaka case. De är till för att förstå fenomenet, till för att förstå fältet. Men man kan aldrig generalisera utifrån ett enstaka case. För att kunna generalisera så måste man ha ett större datamaterial. Och då ser vi det här sambandet. Man kan investera sig till ökad marknadsandel. Och det verkar inte ha försvunnit. Vad trist, säger ni. Det innebär att allt är som det alltid har varit. Ja. Tyvärr, alltså det blev inte så spännande med att stå här idag. Att det som var igår var tydligen rätt mycket det som blir imorgon inom på kort sikt. Att det här kommer nog inte att försvinna över natt. Visst, det kommer mycket mer att kommer att bli digitalt för människor använder mer digitala medier. Men idag är det frågan, vi ska bli mer digitala, menar du då i tv? För analoga marknätet, det är ju nedsläckt och begravet sedan många år tillbaks. Så vad menar vi med digitalt? Kan vara en idé att fundera på när man förhåller sig till briefer och liknande. Men jag har lite glädjande besked också. Förutom att det där var ju väldigt tråkigt av mig att stå och berätta här. Men lite har faktiskt ändrats. Och det här är resultatet av de här senaste 35 eller 50 årens forskning. Att tidigare 1960, som var åderlåtningen av de här killarna och damerna, så var det lite grann så att man hade varierande marknadsmål. Man pratade om lojalitet eller frekvens eller någonting annat som man skulle växa. Nu skiter de i allt och säger bara, det är bara penetration som gäller. Få fler att överväga det oftare. Det är the name of the game. Och allt det andra, frekvens och lojalitet, en konsekvens av just penetration. Okej, då blir det faktiskt rätt lätt att skriva brief. Penetration, så, punkt. Trevligt, så, klar. Engagerade köpare, det här var ju rationella ekonomiska konsumenter. Och det baseras hela vår marknadsteori på. Aj, säger de här killarna nu. Skit i det, de är inte speciellt engagerade. De köper saker och ting så sällan. Ja, men det här med högengagemang och lågengagemangsprodukter då? Ja, det mesta är faktiskt rätt mycket lågengagemang. Även en bil, även en bil. En europé överväger 2 bilmodeller, den de äger och en till. Amerikaner överväger 3. Va? De har ju hela internet. Kan ju jämföra bil och bil. Ja, men de överväger 2, den de har och en till. 50% sannolikhet att det faller på bilen som de redan hade. Om det har gått massa år sedan de köpte den bilen. Ja, men det skiter de i, för det är bekvämt. Och det är inte, hela livet hänger inte på det. Och hur många vet vilken tv-apparat, vilket kök, vilken barnkrubba, vilken barnvagn vi faktiskt har? Hur många vet hur en Merca funkar? Vadå, farfar hade ju Merca, kan man inte ha. Ja, men vet du någonting vad som har hänt med Mercedes? När de här... Nej, jag bryr mig inte heller, det var farfars bil. Ja, hopplösa konsumenter. Emotionella beslut idag. Riktade målgruppsinsatser, det bör man förkasta. Det är ju klassisk Kotler. Han har förstört en hel generation, verkar det som. Ungefär som Vilse i pannkakan och Staffan, vad han nu hette i efternamn. För det här är det vi gör varje dag när vi går till jobbet. Riktade målgruppsinsatser och vi pratar om Fia och Pia och Åka och så vidare. Variansen mellan segmenten är mindre än 3%, så att det inte är så mycket att dividera om, säger de här herrarna. Köp och massmarknadsföring, nå alla alltid. Det blir väldigt trubbig marknadsföring och väldigt dyr. Ja, säger de, men du vill ju växa. Ja. Det här är också den bästa, tycker jag personligen. Differentiera och övertyga. Ja, det är det vi håller på med varje dag, tänker en annan. Det räcker faktiskt bara med att du associerar och är tydlig. Och skapar mentala kopplingar till kategori och produkt. Så att du kommer i åtanke vid ett köpbeslut.
Och då kan vi summera lite grann vad vi läste när vi gick i skolan. Väldigt mycket av det vi läste var det här: varierande marknadsmål, engagerade köpare, rationella beslut, målgruppsinsatser, differentiera och övertyga. Check på den. Kan den? Ja. Och allt det är fel. Så jag hade ett gott budskap, att ingenting har ändrats. Och samtidigt så har allt ändrats i hur vi förhåller oss till det hela. Och det roliga är att på något sätt så marketing, han är inte död, åtminstone inte ännu. Och med det så får jag tacka så mycket för att jag fick stå här och hålla låda. Tack!